Hallå på er och välkomna till ett helt nytt avsnitt. Ni ser här bakom, vi ska ut i skogen igen och åka timmerbil. Linn, Ja. du ska ut i skogen. Ja. Vad ska vi hämta nu då? För det finns massa olika timmer har jag lärt mig. Vi ska hämta talltimmer till Nyby. Talltimmer, är det bra timmer eller? Det är bra timmer. Ja. Men hur länge har du kört timmerbil? 1,5 år ungefär. Okej. Men började du köra lastbil direkt efter gymnasiet eller? Nej, jag har provat en massa grejer innan jag har jobbat på café, jag har jobbat i hamnar och jag har jobbat på hemtjänst och överallt. Oj, Ja. men lastbil ligger längst upp av dem? Ja, nu gör det. Efter jag började med det här. Men vad är grejen med att köra timmerbil då? För jag har ju förstått att det är någonting speciellt med det. Ja, alltså det är mycket frihet under ansvar skulle jag vilja säga. Sen, jag älskar ju att jobba själv. Ja. Jag tänkte säga att det blir mycket ensam. Ja, jag tycker jobb, det är liksom. skönt. Men sen har man ju såklart sina kollegor ändå. Ja, På något sätt. men de är inte med fysiskt på Nej, plats liksom, utan nej. man ringer och snackar med dem. Ja. Men baksidan av det blir väl att liksom, problem som dyker upp får ju du lösa lite själv. själv. Ja, oftast är det ju så. Men ja, man är väl ofta 2 stycken på samma avlägg. Så om det skulle skita sig helt så kan man alltid få hjälp. Ja, just det. Skulle vi få möta här någonting? Eller? Du ringde någon och precis. frågade om de var på väg ut. Ja, och han är där inne och lastar nu. Så nu ska jag backa tillbaks så han kommer ut. Ja, men sådär. Då är det bilfritt här inne då. Fritt fram. Vars vi vet. Exakt. Vilka, förutom andra timmerbilar då, vad stöter ni på mer ute i skogen? Men det är allt möjligt. Det kan ju vara personbilar, skogsmaskiner, ja, andra lastbilar också. Ja. Till budbilar. Det ser ut, alltså det här skulle kunna vara en väg där man kanske tar bilen och man ska ut och plocka lite svamp och så ställer man sig lite så här dumt efter kanten. Det händer, absolut. Det gör det. Vad gör man då? Så lägger sig på tutan bara och väntar tills någon kommer. Men kan du alltid backa tillbaka? Även om det är drygt. Men alltså, den här vägen vi har kört in nu. Ja, nej, eller det går ju säkert om man är duktig på det. Men, det tar ju tid då. Det är en fråga om tid liksom. Ja. Men det går då. Ja. Men här ligger det, är det grantimmer allting det här eller? Nej, det här är barr. Ja. Så det är ved. Aha. Och sen här har du talltimmer. Aha. Och där har du grantimmer. Aha. Så det är det vi ska ha? Nej, vi ska ha talltimmer. Där har du kugg. Lite kortare virke. Men ja, det finns en del här. Det här ska vi ha. Det här ska vi ha, okej. Skillnaden det är att det där är ljusare då. Aha. Har det hänt att du har tagit fel någon gång? Eller går det liksom, finns det någon lapp där du kan dubbelchecka att det är rätt? Ofta så står det vad det är för sortiment. Ja. Men i början då fick jag ju ringa och dubbelkolla 14 gånger innan jag tog det. Ja, men det känns ju lite dumt att lägga tid på att krana på då, något som man ska... Ja, men det har nog hänt någon enstaka gång, absolut. Ja. Men det är en sån här grej man lär sig då. För mig ser allt typ likadant ut. Det gjorde det för mig också i början. Ja. Jag var jätteorolig att jag skulle göra fel, men... Ja. Men här var det en liten schysst vändplats också. Men det brukar det vara, eller? Oftast. Annars så kan man ju få backvända. Eller så får man knyta ihop. Men jag tänkte, visst är det så att du kan ju liksom knyta ihop dig själv så att du står parallellt med ditt egna släp. Ja. Liksom. Ja, nu kom solen då. Ja, verkligen. God morgon! Vad är det där? Det är timmerkallar. Så när jag är klar då kastar jag över det där i spännband. Jaha, det är någon lyxigare variant på det är. spännband? Ja, annars så har man ju kedjor som man drar över. Ja, med just krok. det.
du har som egna stödben till den, ja. Jajamän. Inte välter. Och de måste du alltid ner med, eller? Ja, annars blir det ju obalans. Får akta du inte får dem där på dig. Ja. Så. Ska vi börja krana då? Finns det kranar där man kör utifrån? Nej, det kan man inte. Men vissa sitter ju utan hytt. Aha. Bara på en knopp. Ja, just Men det. ska du lägga ihop den eller lägga upp den, då kan du ju köra på spakarna som sitter här nere. Där. Ja, okej. Ja, just det. Ifall du ska bli lossad eller så, då kan du ju bara köra upp. Just det, men du kan aldrig lasta timret liksom och stå och köra med låda på magen typ eller sånt? Nej, Aha. det kan du inte göra. Ja, men vi kikar lite då. Så. Har du dörr både framåt och på sidan? Ja, man kan låsa upp här om den här låser sig. Det fick jag göra i vintras. Men kan det hända också att du har lagt att det är för långt bak så du inte kan öppna dörren? Ja. Aha. Då blir det dumt. Då blir det problem. Så man måste tänka på det också då, ta sig ut sen? Ja. Man får lägga dem som är längst högst upp då. Eller på släpet. Ja, just det. Men nu är vi klar här då, eller? Ja, jag ska bara spänna. Ja, just så det. inte någonting åker av. Ja, men jag såg, du lyfte över på andra sidan förut. Ja, Ja, jag kommer runt. stämmer. För du tog den med gripen bara och kastade över den här egentligen då. Ja. Och sen väldigt spänner den smidigt. sig själv, eller? Vi ska gå runt och så drar vi i en spak och en låsning. Så då spänner det hela tiden. Ja. Men det här är som en variant på, det är både spännband och så blir det kättingar Ja, exakt. längst ut. Annars är det ju att man har kättingar hela vägen. Ja, precis. Det hade vi på vår förra bil. Då hade vi bara kätting och en krok då. Ja. Som satt på varje stake då. Men det här ser ju rätt smidigt ut, eller? Ja, det är smidigt nu när det inte är så kallt. För det fryser ju så jäkligt. Är det spännbanden som är dum då? Ja, precis. Okej. Då kan de vara lite tröga. Men annars så tycker jag att det funkar bra. Traskar vi runt. Och så drar man i den här första som man låser och sen av sig själv. Så det är ju väldigt smidigt. Ja, jäklar. Ja. Så om någonting skulle flytta sig när du kör, då kommer den bara dra åt lite hårdare. Ja. Alltså, ja, just det. Och sen när man lossar då trycker man på knappar så skjuter den upp de där låsningarna. Och så... Men släpper den på bortsidan då, eller? Ja, exakt. Ja, just det. Okej. Ja, men nu åker vi och lossar där, eller? Ja, det gör vi.
du kommer inte krana av det här utan det kommer någon att lossa dig? Eller? Ja, en maskin kommer att lossa det. Men blir en hjullastare. Men blir det liksom samma ställen du åker till nästan hela tiden eller kan det ändras också? Ja, det är jätteolika. Okay. Det är runt lite överallt. Men jag tänker när man kranar och sånt där, det spelar ingen roll för dig om det är mitt i natten? Om det är liksom, du har så pass bra lysen och grejer liksom. Det är ingen skillnad så. Men vad är det svåra för dig när du kranar då? Är det någon slags avståndsbedömning som blir det tycker jag är svårast faktiskt. Och hur man ställer lastbilen vid vältan liksom. Om man står för långt bak eller långt fram så man når överallt. Ja, just det. Det är väl mest det. Men du har ju som ett fack på bilen och 2 på vagnen. Men drar du fram och skiftar det på vagnen någonting när du lastar eller? Ja, det är som ett skjutbord. Ja, just det. Så att du lastar det, du sträcker aldrig längst bak liksom. Nej. Men då blir det att du måste lasta det i en viss ordning också, eller? Ja, längst bak först. Eller bilen först, så det blir stabilt. Aha, för att få lite vikt på. Ja, exakt. Och sen drar jag fram bordet längst bak då och lägger på det. Skjuter bak det och sen i mitten på släpet. Men det spelar ingen roll om du skulle liksom lasta av det, vilken ordning du gör det i, eller? Då gör jag som jag lastar. Ja. Att jag gör i den ordningen, så bilen sist. Aha. Så jag har fortfarande stabiliteten under hela lossningen. Ja, just det. Men den här lilla hytten som du hoppar upp i, kranhytten där, du har värme och grejer i den också? Ja, det är jättebra värme i den. Lite för bra värme? Lite för bra, jag kan sitta där i bikini. För jag frågade förut om man kan köra liksom, som man ser många typ kranbilschaufförer. Man står och kör med den här lådan på magen liksom. Men jag kom ju på mig själv att det lär nästan vara skönt för er också. För ni kommer ju upp ganska högt i den där hytten. Liksom. Ja, du ser ingenting om du ska stå nere. Nej. Men jag tror inte det finns att man kan köra. Jag vet att man kan köra upp, ner och sen kan du nog köra stödbena då, såklart. Precis. Men det är det jag tänker, man lär inte vilja göra det heller. För man vill ju hellre komma upp lite grann. Sen är du helt oskyddad. Ja, just om du skulle tappa en stock eller någonting. Så det är ju skydd runt hela. Jaha, den är lite tilltagen så. Det är skyddsglas. Liksom. Vad händer om den skulle liksom tippa omkull då? Kan det hända också? Ja, det kan det säkert. Jag har inte varit med om det så, men jag har ju sett folk som har vält släpet, men då följer ju inte kran med eftersom att du har stödbena. Ja, just det. Så men det stödbena du har alltid, de ska ut så fort man ska krana liksom. Ut. Annars så går det ju så här, det går inte att krana. För det gungar ju ganska bra i bilen som det var nu ändå liksom. Ja, det gör det. Och det är ju innan du har fått på vikt på bilen. Ja, precis. Var det liksom svårt att lära sig själva krankörningen eller? Nej, eftersom att jag har jobbat med sjökranar tidigare så hade jag ändå det där tänket innan. För det var nästan exakt samma sätt att köra. Men det var bara att lära sig hur man ska ta själva knippe och hur man ska placera det då. Men liksom, tänker du på, vad var det du hade nu? Var det talltimmer? Och det är ett av de tyngre man kan ha, eller? Ja, det är grantimmer och talltimmer. Ja, just det. Men där tänker man också lite olika beroende på vad man ska lasta och hur tungt det är. Ja. Att man har lite olika teknik vid lastningen liksom. Ja, men man är ju mer försiktig när det är tungt såklart. Och sen när du kör barved, det är liksom inte samma vikt i det. Så det går ju oftast fortare då. Ja, okej. Vad är det sämsta? Var är det här bra att liksom krana? Ja, det tar längre tid då eftersom att det är lite tyngre. Men det sämsta är nog kubb, de är jättekorta. För då lär du lägga dem precis mellan stakarna så att de inte ramlar ut. Det är det svåraste tycker jag. Och björk, vissa björksorter. Det är krokigt och det är långt och det är kort. Ja, just det. De kan vara lite mer så här. Ja. Så det är väl de två som är värst. Ja. Men ser du någonstans när du lastar, ser du någon vikt då? Eller lastar du bara tills det är fullt? Liksom? Jag har en våg i kranhytten. Okej. Så att du ser vad bilen och vagnen... Smart. Ja, det är en väldig fördel. Men när du lastar då, blir det att du måste sluta lasta på grund av vikten eller måste du sluta lasta på grund av att du inte får plats med mer? Det är jätteolika. För vissa sortiment har ju ingen vikt alls. Nej. Då kan du ju köra stakfullt. Och då har du ändå inte fått upp den vikten du vill ha. Nej.
Men annars så är det ju för viktens del. Mm. Hur vart det nu då? Vart det fullt på vikten? Eller nu vart det fullt på vikt. Okej. Okay. Får jag inte väga dem mer. Aha. Ja, för jag tänkte att ni lastar på när ni får plats med, men att vikten inte är ett problem liksom. Men då... Det är ju alltså vissa vägar som man lär ju gå efter vad de klarar av. Och bilens axeltryck då. Ja, just det. Det är det också. Ja. För det har ju varit ganska mycket småvägar nu när vi kom från skogen och på väg dit vi ska lossa det här. Det har ju varit småvägar. Det här är ju största vägen vi har kört på, på hela den biten. Men då kan det vara så också att du måste ha koll på att just det, på vägen till min det kan ju lossning, vara olika vikter liksom, längs vägen. Precis. Så då får du ta det lägsta. Ja. Även fast sista delen på vägen kan vara 70 ton. Ja. Ja, men det är det med. Det måste ju du ha i huvudet då när du lastar det. Ja. Att om 45 minuter då ska jag köra på en väg som bara klarar den här vikten. Mm. Så det är inte bara att köra det här ändå. Det finns ändå lite tanke bakom. Men är det du som måste hålla koll på det, eller finns det några smarta liksom, hjälpmedel för Du kan ju alltid söka upp vad du får väga på de här sträckorna, men ofta så har man någon aning om vad du får väga. Ja, så det är ju mitt ansvar. Ja. Är det. För det är jag som åker på dem, jag blir stoppad. Det är ingen annan. Så. Jaha, nu slog du på... Ja, exakt. Så nu ser jag vad det är för virkeskod. Aha. Men kedjor och sånt där, lossar du det nu eller väntar vi lite grann? Eller? Jag åker fram där och så släpper jag av dem där. Ah, okej. Men vad sa du, när du lossar det här nu då? Det du har spänt, hur gör du då? Jag trycker här. Du trycker på en knapp? Ja. Så släpper de, jag vet inte om det syns, men och då åker de där tillbaks då. Och så drar de in sig själv. Och lika på bilen, då trycker jag här. Var det en annan knapp? Ja, det är de så här två. Det är två knappar? Så jag kan bara sitta här och chilla tills det är min tur. Och sen när vi har lossat då spänner vi ihop dem bara. Aha, så, det är bara så de inte sen ligger och slår liksom. Ja. Ja, det var ju rätt smidigt. Ja, det är väldigt skönt. Men nu står vi och väntar på våran tur då. Ja. Men har man otur så kan man få stå ett tag, eller? Ja, sist jag var här då fick jag ju stå 2 timmar då. Oj! Ja. Men nu kommer det gå bra. Men vet man det på förhand liksom? Alltså... Ja, det finns ju ett program här där man går in och aviserar. Och då de som är rödmarkerade, det är ju bilar innan mig. Så då har man ett litet hum i alla fall. Men man sitter aldrig kvar i bilen? Nej, för man lär ju visa tecken när de ska knipa åt då. Aha. Och lyfta, så att på balkarna där. Så att de inte går under och lyfter. Så det finns ingen balk här till exempel för att de har lyft. Så att de inte nyper tag här. Ja, just det. Men han vill glida in med ovanför den där. Ja, precis. Ja, men det gick ju ganska snabbt att bli, vad ska man säga, avlastad, eller? Ja, det gick smidigt. Och nu ut till samma ställe igen, eller? Yes. Jag tänkte säga, jag känner inte igen mig, jag ser bara till skog. Men Jo då, det är samma ställe. Men du har väl någon slags GPS att gå efter liksom, så att du vet typ vart du ska åka. Ja. Nu har vi ju en bil framför oss här. Jajamän. Och du har ju pratat lite telefon och lite radio så här.
För man försöker hela tiden synka då, nu när ni är flera som ska till samma ställe. Nu var det ju perfekt att vi kan vända samtidigt och att båda kom samtidigt. Så vi slipper stå och vänta på varandra. Ja, för det finns... Ni kan ju inte mötas här där vi kör nu, men det finns en vändplan. Ja. Så nu vänder ni runt bägge två. Yes. Och då hamnar du bakom honom. Ja. Men det är ju sånt där hela tiden då. Men vet man alltid vilka de andra är som är inne och kör på samma ställen, eller? Nej, man kan ju ha ett hum om dem i alla fall. Ja. Men man ringer ju alltid till den som har själva avlägget först. Ja, okej. Innan man är på väg. För att bara dubbelkolla att det inte är någon där inne. Just och sen är det så får man numret till den personen och så berättar ju den personen då vem det är här. Ja, just det. Så då får man ju ändå... Och då berättar den också om ni... Ja, men det kommer vara du och en till som kör här idag. Ja. Liksom. Då får ni snacka ihop er då. Yes. Ja, okej. Jo, men då det blir rätt drygt om det hamnar i det läget då, att en måste ställa sig och börja backa liksom. Ja, det vill man helst undvika. Men då tajmar du in och tar lite rast här nu också då? Ja. När han ändå ska krana då? Yes, käka lite. Smart. Vad blir det för mat idag då? Köttbullar och mos. Men du har mikro så att du käkar liksom? Ja. Så men blir det så, du äter dina matlådor i lastbilen? Ja. Hela tiden? Ja. Det är väldigt behagligt. Ja. Annars lär man ju åka till någon mack och ställa sig där och låna mikro. Men ja. Ska vi se om det här går då. Ska vi ha samma sak nu eller? Ja, vi ska till samma ställe. Och... Men finns det olika högar som har samma saker som du kan ta av? Ja, det är det. Det är ju också för att underlätta då. Om det är så här då, att vi är flera. Det. Precis. För då inte bara därifrån. Nej, just det. Men då kan ni lasta samtidigt då egentligen. Ja, precis. Nu ska du ta lite rast och nu gör vi inte det ändå. Men det hade gått att göra så då. Ja. Smart. Så det är väldigt bra. Ja. Slippa stå och vänta på varandra. Ja, precis. Så då åker han fram en bit då, så inte han står i vägen. Och man får all utrymme man behöver. Men har du någon tanke nu liksom att du försöker börja med större stockar eller någonting i botten? Eller spelar inte det någon roll? Man vill gärna ha ganska jämna i botten så att inte någon åker emellan. Nu på bilen så är det väl inte lika viktigt, men om man kollar på släpet så är det ju fler utrymme för mindre stockar att åka emellan och liksom göra sönder det som sitter. Men när du säger större och mindre, är det längden på stocken då du menar, eller är det liksom grov tjockleken? Både och. Men jag trodde ju att alla de här liksom var lika lång, men det är de inte heller. Nej, det är de inte. Så att då får du liksom att de kommer sticka ut olika långt där bak, för du vill hellre lägga alla mot liksom framstammen, eller? Ja, man vill väl ha så rakt som möjligt bakåt närmast kran, så att de inte slår i kran. Ja, just det. Förstör det. Så jämnt som möjligt. Ja. Men är det här som är liksom det roliga med det här, att få köra kran? Ja, alltså själva körningen av lastbilen är ju inte wow kanske, men krankörningen är wow. Ja, jag tycker det. Det är den större delen av det här jobbet i alla fall som jag tycker är. Det är det man längtar till. För mig nu att köra en lastbil är som att köra en bil, för det är ju liksom en vanlig grej. För sitta och trycka efter en väg, det gör man ju annars också ändå. Så det är inte speciellt. Men du sa det förut, nu fyller du bilen först, men fyller du hela bilen eller fyller du bara lite grann så du får lite vikt på den? Jag fyller till halva bilen ungefär och sen kör jag igång på släpet så får man lägga på resterande vikt på bilen. Ja, just det. Men nu får vi se när du skiftar om där på släpet också, eller? För jag tror jag missade det på förra vändan. Precis. Ska göra det alldeles strax. Men nu har du ju en lite kortare där. Då måste du se till att den hamnar innanför stolparna, eller? Ja, jag har gjort en liten... Aha, du har gjort en liten folla åt den där då? Ja, exakt. Så ska aha, ja där ramlar den ner, ja. Ja. Ja, just det. Försöka planera så gott det går.
Det blir som lite legobitar allting då. Alltså, eller Tetris typ. Att du försöker hitta vilken stock passar på vilket ställe liksom. Ja, lite så. Sen får man ju vända på dem och snurra så att det inte blir skidbacke liksom när man lastar. Vad är det drygaste då? Är det liksom när de far ner så de börjar skeva liksom, att det ligger snett? Ja, men när man lastar så är det ju drygast när man lär justera så att de ligger jämnt. Så att man lär ändslå eller skjuta in med gripen eller när det inte är jämnt liksom. Men du får vara där med gripen och liksom tjonga till och flytta om lite grann då och då eller? Ja, typ den här blev ju väldigt lång så då kan man ju bara skjuta in på typ så. Nu ska jag skjuta fram bordet. Ja, bak på vagnen där eller? Ja. Så det är en knapp här inne då, som man trycker på. Mhm. Så brukar jag alltid skjuta tillbaks det någon decimeter så man inte råkar lägga stocken på bordet framför. För då, om du ska skjuta bak, då drar du med det hela. Ja, okej, då fastnar det lite grann liksom. Ja, då får du lägga av allting och börja om. Ja, just det. Så det du fyller nu då, det är det som kommer bli längst bak på vagnen sen när du skjuter tillbaka det? Exakt. Ja. Men dit når inte du alls med kranen eller? Så du måste ta av det, om du ska krana av det här själv, då måste du ta det i samma ordning nej. Liksom. Jag kanske når framänden på stockarna, men det är inte relevant. Nej. Den går ju väldigt fort, kranen alltså. Ja, det ser inte ut som att det väger någonting liksom, när man kollar på kranen. Nej, det känns här inne. Man känner det ibland när stödbenen släpper lite. Aha. Men ser du vad varje liksom... Ser du vad det väger det du har i gripen också? Eller ser du bara vad det du har på bilen väger? Nej, jag ser hur mycket det väger det jag tar i gripen. Det här Lasse nu då, hur mycket är det du har i gripen nu? Ska vi se vad det står. Det står 850. Oj, ja just det. Så det är det blir tungt alltså. Ja. Och så ser du totalvikten då på både bil och vagn. Ja, just nu väger jag 30 då. Så det är väldigt smidigt, mycket hjälpmedel. Ja. Nej, jag skickar upp drönaren och jag kör en timelapse. Gör det. Vad var det som gjorde att du började köra lastbil då? För du jobbade med massa annat innan, sa du? Ja, jag bodde i Norge och var på väg hem, flytta hem. Och jag visste inte riktigt vad jag skulle göra. Så då blev jag erbjuden att få kortet betalt av min hemkommun. Så då... Alltså som en vuxutbildning? Ja, typ. Aha. Så då tog jag det. Pluggade i ett halvår. Ja. Var det svårt då? Alltså teorin är ju ganska lik som att ta B-kort. Ja, för vanlig bil. Liksom. Ja, men det var ju sen när släpet kom som det var lite svårare. Och sen
är det ju vikt och grejer och körtid. Alltså YKB, det är det som är svårt. Men YKB, alltså C-kortet, det är ett eget kort. Ja, och så och det, CE. Ja, precis. Och C gör att du får köra lastbil. Ja. CE gör att du får köra lastbil med tungt släp. Och det får du göra så länge du har det. Men sen för att jobba med det, då måste du ha YKB. Exakt. Ja, okej. Just det. Då får man ett sånt kort. Så blir man stoppad och där har man ju färdskrivaren. Så är det polisen kollar. Ja, just det. Men så att jag skulle kunna ha ett C-kort och åka runt och köra lastbil på lördagar för jag tycker det är kul. Men jag får inte jobba med det om jag inte har YKB. Liksom. Precis. Okej. Men här där du jobbar, och ni är en ganska liten firma. Det är du och din chef som delar på den här bilen. Ja. Men delar ni upp er då så att den här ska liksom snurra hela tiden? Alltså en kör natten och en kör på dagen då? Ja. Så den som kör förmiddag den börjar runt 4. Försöker sluta mellan 2 och 3. Och då kommer den som kör på kvällen och byter av och parkerar mellan 12 och 2. Så då står den ju 2-3 timmar. Alltså 12 och 2 på natten? Ja, precis. Så det blir ju långa pass. Ja, just det. Då parkerar du eller han då vid 2 och sen kommer nästa vid 4. Ja, just det. Så att den här, förutom helger då, så den här rullar nästan dygnet runt liksom. Vi försöker i alla fall få det att gå. Men då blir det ju, alltså de enda du måste förhålla dig till då, det är liksom att du ska vara klar tills han vill börja köra och tvärtom då. Den som kör förmiddag kör ju till den är klar. Typ. Och så får man ringa och säga att det blir byte om en timme där och där. Och så kommer den personen ut dit. Ja, okej. Så byter man. Ja, då byter man på plats. Ja, antingen efter vägen eller på industrin då. Ja, just det. De ställena i skogen då, det må ju bli liksom nya ställen i princip varje gång. Eller? Ja, oftast. Oftast är det så. Men det är ju en utmaning. Ja, men är det en rolig utmaning då? Att man ska svänga in på stället vid första gången och så har det kommit en deci ny snö, så vet man inte, alltså kommer jag ens ta mig fram här liksom? Då sitter man på spänn till man är därifrån. Ja. Men nu går det ju bra. Ja. Då ser man ju ofta, men man ser dikerna och man ser hur spåren går och man ser ju långt fram. Liksom, och det är ganska ljust ändå. Men det är så fort snön kommer då sitter man på spänn. Men sen har ju ni, även om du inte har någon kollega som kör samtidigt som dig på samma firma, så blir det väl att ni andra timmerbilschaufförer snackar med varandra. Ni som ska på samma ställe, ut på samma skogsväg, ni snackar med varandra liksom. Och då vet man om det är svårt att ta sig fram någonstans eller vad det kan vara. Liksom. Ja, så är det ju. Vi hjälper ju varandra så gott vi kan. Men vad är det som kan liksom jävlas för dig då? För du får ju lösa mycket problem som dyker upp, får du lösa själv. Ja, nu när det är så här, när det börjar bli lite kallt och lerigt, då det är väl det just nu. Att det kan tappa styrning och sådär, att det är skitigt. Men det är väl inte värre än så. Men på vintern då är det ju halkan. Det mesta. Och det, Men har du kedjor och grejer eller? Nej, det har jag inte. Men du har sand, så du kan trycka på en knapp i bilen och så kommer det sand på dina framför hjulen. Okay. Och den får man ju fylla på säkert 3 gånger per pass. De är inte så stora de där lådorna. Och det finns ju på varje industri. Ja, just det. Där ni lossar då? Ja. Men på sommaren då är det är bara guld och gröna skogar att köra då. Då älskar jag det här. Men vintern är jobbig. Och kör du fel, alltså det är bara att börja backa. Och allt underlättar ju när det är torrt och sommar. Men vad händer alltså? Kör man fast eller glider man ner i diket med grejerna eller både och liksom? Ja, det är både och. Och sen förra vintern, det var ju vissa vägar som inte var plogade. Och så när man väl har åkt in, då är det bara att fortsätta åka. Då får du ju ploga själv. Det är sådana grejer som du vänder ju som inte runt på en 5-öring så liksom. Nej. Den låter rätt gött. Vad är det för bil det här då? En Scania R770. En 2023. Ja, men 770,
det är större motormässigt. Ja, där. Men det vill till att man har lite, alltså ni blir ganska tunga. Och så ska ni ta det är mycket ut det är mycket upp och ner ut på skogsvägarna liksom. Så det behövs ju kraft för att orka. Men är det svårare att köra om det är liksom halt när du är tom eller när du är lastad? När jag är tom. Det är svårare? Ja. Då har allting går lättare med vikt på bilen. Så att du får tyngden med dig. Mm. Men är det något annat, alltså de här ställena ni åker och lossar på, de kan ju ha sina öppettider och sådär, men annars är det väl ingen som du behöver anpassa någon tid efter? För du lastar ju dig själv liksom. Ja, det är också väldigt skönt med den här friheten som jag sa förut. Att den enda jag behöver anpassa mig efter, det är i så fall någon inne på skogen. Mm. Men annars är det ju så himla fritt. Mm. Och ingen som står och gapar för att man är sen, eller de lossar ju liksom när man kommer. Och sen när man åker, då är det ju klart. Men det är det du kan ha lite otur med, att det är flera bilar som står på kö och ska bli lossade. Ja, det är det enda. Att det tar lite tid ibland. Ja, ska du släppa kedjorna nu eller? Nu ska vi släppa kedjorna. Det var alltså 2 knappar? Ja, det är de. Klart. Mycket bra. Ja, är vi klar för dagen nu eller? Nu är vi klar. Vi ska åka och parkera. Det är klockis 5:30. Yes. Det har varit lite senare för dig idag än vad det brukar bli eller? Ja, men det är helt okej. Ja, det var ju mitt fel, det var jag som försköt dagen lite grann. Ja, men det... Men en normal dag då, typ 10 timmar plus minus eller? Ja. Ja, just det. Och då på den tiden då måste du ta en rast i alla fall då eller? 2, okej. Ja, man har ju en körperiod på 4,5 timmar. Aha. Sen lär du ha 45 minuter så får du en ny period på 4,5. Okej. Igen. Och det gäller att man kommer ihåg att göra då? När man står ute i skogen någonstans? Men den där påminner dig också när det är dags. Men är det så här dagarna brukar se ut för dig nu eller? På ett ungefär. Eller har du gjort det lite snällare just idag eller? Nej. Men det har väl inte jävlats någonting direkt? Nej, jag tycker inte det. Nej. Du hade positiva och bra vibes med dig idag. Ja, men det har som flyter på tycker jag. Fint väder har det varit också. Ja, det underlättar ju alltid. Eller hur? Det har gått superbra faktiskt. Men du kan tänka liksom, du fortsätter jobba med det här i massa år till typ, eller? Jag har inte några planer på något annat i alla fall. Nej. Men vad har du liksom, som du känner på de här, vad sa du, 1,5 år typ har du kört eller? Vad är det liksom som du känner under den tiden, kanske när du började som du tyckte var jättejobbigt, som du nu inte ens tänker på liksom? Är det saker hela tiden som man liksom blir bekväm med? Alltså det är ju en lektion varje dag inom det här. Men första gångerna då, det kändes ju som man tog upp båda filerna på vägen. Man kände sig jättestor och jättelång. Ja. Och sen speciellt ute i skogen, då jag var jätteosäker i början. Med hur jag skulle vända och hur jag skulle placera mig. Och, alltså krankörandet, det var ju typ det jag kunde, men det tog ju fortfarande tid. Men nu har man ju kommit ner i tid i alla fall. Så man blir ju bättre och bättre för varje dag. Men man är ju aldrig fullärd. Nej. Men det är det som kan vara det fina med den här branschen, liksom, att det finns möjlighet att lägga upp mycket själv liksom, med vilka tider man ska köra och inte. Liksom, och sådär. Ja. Speciellt när vi är 2 bara. Då är det lättare att komma överens. Ja, precis. Men vad har du att säga för någon som kanske är i den situationen du var i då? Alltså man är drygt 20
Ja. Eller man är vuxen i alla fall. Man har gått ut gymnasiet liksom. Och känner att man är sugen att prova på liksom, lastbilsyrket. Ja. Det känns som att, spontant känns som att det kan vara en ganska hög tröskel att resa in i. Liksom, för det blir som en helt egen värld. Om jag ser från mig själv bara. Jag var ju väldigt osäker och rädd så. Men har man rätt push utifrån och från familj och vänner och så kommer man igenom det mesta. Men ja. Det räcker att man är intresserad. Typ. Ja, det också. Det underlättar ju såklart. Men ja, det är bara att våga kliva ur den där comfort zonen. Comfort zone. Ja. Och prova. Alltså man vet ju inte förrän man har provat. Om du var tvungen att byta jobb idag då? Du får fortfarande köra lastbil men du får inte köra timmerbil. Vad hade det varit då? Då är det nog specialtransporter. Det hade varit coolt. Alltså tunga specialgrejer. Ja, det hade varit riktigt coolt. Med blinkbilar och grejer. Ja. Det hade varit, det är ju en dröm. Ja. Kul att få hänga med då. Det var jättekul att ha dig med. Ha det. Ha det.